Klockan 11 idag så kommer domen. Ja, domen mot en 35-årig man som misstänks för mordet på Lisa Holm. Rättegången avslutades för 2 veckor sedan. Den 7 juni i år är 17-åriga Lisa Holm på väg hem från sitt jobb på kaféet i det lilla samhället Blomberg. Men hon kommer aldrig hem. Polis och Missing People söker efter Lisa under flera dagar. Och den 12 juni bekräftas det att man hittat Lisa som inte längre är i livet. 3 personer anhålls, men 2 av dem släpps senare. Den 3:e personen, en 35-årig man, förblir häktad. För drygt 3 veckor sedan gick vice chefsåklagare ut med att man misstänker att den 35-årige mannen mördat Lisa genom hängning och att mordet hade ett sexuellt motiv. Varmt välkommen säger vi till Johanna Björkman som har följt det här fallet och som är DNA-expert. Johanna, många, inte minst familjens företrädare, menar att fällande dom är det mest troliga. Och då undrar vi förstås, vad är det som talar för en fällande dom? Ja, i korta ord, lag ska man säga det att personen är kvar i häkte till exempel. Det togs ett beslut här för några veckor sedan från tingsrättens sida. Man har överlagt och kommit fram till att de skäl som finns och de eventuella då bevis som finns tyder på att han kommer fällas och då är han kvar i häkte. Det är det nummer 1 kan man väl säga. Nummer 2 är ju naturligtvis att tittar man på åklagarens bevisning så var den ju faktiskt väldigt stark. Och den var stark när man tänker på de tekniska spår som faktiskt fanns som bara pekade åt ett håll egentligen. Utifrån då vad man har för gärningspåstående och liknande. Mm. Och nummer 3 så kan man väl säga det att förutom den tekniska bevisningen så var det ju faktiskt så att vi hade ganska mycket vittnen den här rättegången som också berättade om den här tilltalade personens avvikande beteende pratar man om. Man pratar om dels före gärningen men också efter gärningen. Och då tänker jag framförallt på Missing People som faktiskt mötte den här personen under eftersöket efter Lisa och reagerade på ganska mycket konstigheter. Mm. Om du skulle kvalitetsstämpla bevisläget med din erfarenhet av andra rättegångar som du varit med i. Vad skulle du säga då? Jag skulle bli förvånad, därför att om man tittar på det som eventuellt skulle kunna tala för att den här personen är oskyldig, det vill säga att man skulle fria personen. Ja, vi kan gå in på det också. Ja, då skulle man fundera på, finns det rimliga tvivel? Finns det någonting som gör att den här personen framstår som praktiskt taget utesluten som gärningsman? Ja, då funderar man ju på, vad skulle alternativet vara? Då måste man ju ha en annan person som skulle kunna vara en alternativ gärningsman. Och det har ju visserligen försvaret gått in lite grann på, men inte alls på den, med den substans eller den kraft som man eventuellt skulle kunna behövt argumentera för. Sen finns det naturligtvis funderingar som man kan kika på vad gäller det här ärendet som handlar om i så fall 35-åringen. Dödstidpunkten, den har varit oklar. Den var ganska oklar, sen ser det naturligtvis ofta ut så. Och då kan man ju fundera på, har man alibi eller inte för kanske precis den här tiden då när Lisa eventuellt skulle ha dött. Som sagt, det brukar se ut så här. Man kan inte alltid vara 100% på dödstidpunkter, men det fanns en diskussion kring det i alla fall. Och sen naturligtvis bristen på vittnen till gärningen. Det vill säga, vet vi egentligen hur Lisa har dött? Vet vi egentligen vad som hände? Och där kan man ju alltid då presentera alternativa hypoteser. Och det har ju också insmugits lite grann i försvarets argumentation. Men skulle jag se på alltihopa så skulle jag bli förvånad om han friades idag. Då skulle vi nog ha en intressant diskussion om den här domen, så kan man väl säga. Men Johanna, om 35-åringen fälls så betyder ju det också att hans fru har ljugit i rätten. Vad betyder det? Nu ska man komma ihåg att närstående, det vill säga personer som står väldigt nära familjärt till den tilltalade framförallt, de vittnar ju aldrig under ed. Och det är ju framförallt om man vittnar under ed som man kan ställa sig ansvar straffrättsligt för eventuellt då lögner och sånt i efterskede. Så en nära anhörig som eventuellt har ljugit eller kanske på något sätt förvrängt lite grann sanningen kommer inte då att råka ut för någonting i det här läget. Sen ska man komma ihåg det att även frun har ju varit misstänkt i det här fallet tidigare men blivit då avförd. Och det gör ju naturligtvis att det finns ännu mera skäl att fundera på huruvida hon har haft någon substans i det hon har berättat. Så att jag ska säga att hon kommer inte råka ut för någonting, men värdet av vad hon har sagt är också väldigt, väldigt litet. Ytterst kort avslutningsvis. Dom kommer idag klockan 11. Tror du att den överklagas oavsett utgång? Det tror jag, oavsett utgång. Tack snälla Johanna Björkman. Vi får återkomma imorgon när vi vet hur domen ser ut helt enkelt.